Hej allihopa, nu är Rogge tillbaka med en ny video. Ja, som uppe nu på morgonen tror jag. Jag vet inte. Nej, men idag blir det en lite annorlunda video. Jag ska visa vad jag fick med pappa. Två pärmar. Jag kan faktiskt visa hur de ser ut. Den är en är röd och en är svart, ska ni få se. Samma sak, jag hade ju en svart pärm som jag visade på min kanal förra året. Och sen har jag en röd pärm från handelssalen. Och nu blir det samma igen. Rött så att det verkar vara det mest populäraste. Annars har jag en vit hemkunskap och en grön pärm från onsdagsstället. Så det, sammanlagt har jag 6 pärmar typ. Då kör vi. Då ska jag visa. Jag bara tänkte på saker. Om jag hade en till pärm, jag vet inte var jag fick det ifrån. Nej. Men nu ska jag visa hur de ser. Så jag kommer guys. Jag kommer snart. De ligger i skåpet. Så det är att. Ja. Nu kommer de guys. Så här ser de ut. Ja, det är min bror som låter ut. Här ser de ut. De är svart. En är svart. Nej, en är röd. Först börjar jag med den röda. Ser ut så här. Simo Karlberg, för det är mitt namn. Så här ser det ut när man öppnar så. Och sen så ser det ut inne. Min bror undrade när de kom till nytta. När jag har nytta av de här. Det kommer så småningom lite papper i. Men nej, det vet vi inte. Och sen har vi den svarta. Så Simo Karlberg på. Ja. Så var mina... Det var min Björns pärma. Och nu fick jag den. Vi skulle köpa. Men det blev aldrig av. För nu har jag fått egna pärma. Så det känns bra. Så ni vet. Jag har ju tre pärma hemma sammanlagt. Yes. Så det känns bra. Så då vill jag bara gilla, kommentera på den. Jag kommer köpa register till dem. Och ha lite plastmappar i. För att jag ska kunna lägga in mina bilder från bilderna kanske i. Jag vet inte. Jag får se vad jag gör. Kanske schema från skolan, jag har ingen aning. Nej. Ja. Men då får ni gilla, kommentera, prenumerera, kommentera vad ni ser på typ av videos på kanalen. Det här var mina nya pärma som jag fick pappa. De känns väldigt clean. Ja, det var de jag ville visa. Gilla, kommentera, prenumerera. Gilla, kommentera, prenumerera. Kommentera vad ni ska göra idag under dagen, jag vet inte. Så sätt på ringklockan, gilla, kommentera på en resa, sätt på ringklockan, det är så missnämnt. Jag vet att jag pratar väldigt mycket, jag vet inte varför. Nej. Men då ska vi se den här idag. Ha det bra. Hej då!